Per Lennartsson, ditt bästa Oaks- och kriterieminne, det är ju ändå helgen med stort H som stundar. Exakt, nej men Oaks, jag vann ju med simkapi någon gång på stenåldern tänkte jag säga. Men det var 97? Ju, ja, precis. Så det var ju jättetrevligt, det var en fantastisk film här. Och sen i kriteriet har jag ju som mest, jag får en massa andra pris, så att det är väl dags att få vinna det någon gång. Så du menar, kriteriet är mer ett surt minne för dig? Ja, jag hade ju Jolly Rocket som favorit också i slutet på 90-talet där, som slog på en galopp mitt i loppet i ledningen. Så att det var väl det närmaste jag har varit vinst så att säga. Men vi får väl försöka hitta någon gång. Kan det bli i år till och med? Nej, det vet jag inte. Jag är ju inte lovad så att säga på någon av favoriterna, så att jag ska kvala några stycken, så får vi se om vi lyckas få in någon. Just Jolly Rocket, hur mycket betyder han för din karriär skulle du säga? Ja, men allt, i och med att han var avstampet till att ja, komma lite högre upp i hierarkin så att säga. Och sen året efter vann vi både sprintermästaren och derbyt, så vi fick en ganska mycket revansch med honom, va? Men det är de där loppen som är viktiga att vara med om man vill komma någon vart i den här karriär, eller i den här branschen. Du har ingen som kvalar i år från ditt stall. Hur ser det ut på tvååringssidan för dig i år? Ja, jag hade faktiskt bara en treåring i stallet i år och jag bedömde inte henne som riktigt färdig än. Sen har jag väl 7-8 stycken tvååringar som vi håller på att träna upp nu, så att vi kanske kan vara med och representera nästa år. 2021 helt enkelt? Yes, det går på.